Tjena, tjena. Sådär ja. Då var uppkörningen färdig. Och ja, nu är vi vid körskolan här och kör min egna hoj. Jävligt gött. Slipper den här skiten, men du är här. Jävligt bra skola för övrigt. Bra lärare. Och ja, det känns helt sjukt ändå att liksom köra sin egna motorcykel. Åh, oh, fan vad gött. Ja. Grejen var att jag trodde ju inte ens att jag skulle fixa min uppkörning, men jag tänkte jag chansar. Vad fan gör det liksom? Det är säsongen tar ju slut nu. Men det känns ju lite skumt att köra en annan hoj. Den man har kört upp med. Ja, det är jävligt mycket frihet. Synd bara att det är vinter. Behålla körkortet eller ta körkortet? Det är en jävligt bra fråga. Tänkte imorgon ska jag åka och kolla lite på den banan jag kör upp vid. Eller själva slingan då. Alltså bara för att jag har tagit MC-kort precis betyder det inte att jag kan köra för 5 öre. Jag är ju fan värdelös. Och den hojen är så jävla hög så når vi fan inte ner till backen ens. Det är ett jävla problem. Manöverbanan, den här långsamma. Jag tog ändå ner foten liksom mitt framför honom. Han bara, godkänt. Det är jävligt stört ändå. Ja men det tackar vi för. Jag tog ju min lastbilskort där på första försöket också, det var rätt trevligt.
berättat folk heller att jag satt körkortet. Det är så jävla roligt för att min trafikskola sa bara nej, du är inte redo att köra upp. Och jag tyckte liksom, men jag vill ju prova. Nej, det får du inte. Så jag bytte ju skola. Och ska inte säga vilken skola, för det skulle vara väldigt bra. Alltså det var bara att jag skulle byta över den som hände där. Eller hennes poäng då, vad säger jag. Och jag känner ju själv om jag vill prova. Det är ju mina pengar, tänker jag. Men ja, hur som helst i alla fall, jag bokade en tid. Eller, fan vad jag pratar bort mig här. Jag hade en uppdragningstid bokad idag. Så avbokade hon den för att du behöver liksom mer körlektioner. Så tänkte jag, okej, jag måste göra det, måste jag väl. Men så pratade jag med en annan trafikskola och sa bara nej. Då bokade jag bara min gamla tid igen. Och tog uppdragningen. Det var jävligt skönt och att det gick liksom. Drygt och vänta så länge liksom. Ja, det här är för övrigt min första vlogg så att jag vet inte vad jag ska prata om riktigt. Så. Det är lite skevt. Det känns så jävla sepigt som att köra hoj nu utan att vara lite noja att att åka fast eller något. Familj och överraskar dem med MC-kortet. De har stöttat mig otroligt mycket. Både psykiskt och ekonomiskt för att det här ska bli gjort liksom. Så att, jag, de vet inte ens om att jag har haft en uppkörning eller någonting. De tror ju att den är avbokad. Vilket inte var, men jag fick tillbaka tiden för annars skola då. Så att, det ska bli kul att se deras reaktion och inte köpa med något gott att äta och sådär. Litar inte på de jävlar, det är inte på två hjul i alla fall. Så de får hålla sig ifrån dem. Man, jag känner mig så jävla mobbad att jag sitter och pratar med mig själv här. Det är ingen som svarar mig. Vad fan. Stelt. Jävla smidigt också att ta motorcykeln in till stan och liksom nej men vet du, jag drar till andra lång och hälsar på lite borden och ut och dricker och jag menar det är bara att ta bilen så är det omständigt, det är bara att ta hojen ner och gutta sig. Nej, inte dricka då men ja. Ångest bara det jävla rörljuset är för kort. Oj. Jag har ingen aning om hur mycket soffa det finns i den här. Jag vill också tillägga då att jag menar jag har inte ens kört moped liksom. Det här är liksom från fyra hjul till tung motorcykel på en gång så att det är mycket att ta in.
jävla roligt att överraska familjen också. Det är bara att min yngsta brorsa är sjuk, men det är fan värt att bli för att träffa honom. Oh.